Hur har det gått? Berätta för oss, Marie. Hur långt har du kommit med ditt bokförfatteri? Men jag säger bara det, tänka sig att jag är med i ditt skriveri, Rosmarie. Hur har det gått? Berätta om din plan. Om jag finns kvar mot slutet i din äventyrsroman. Men om inte, säg till mig, säg om du har ångrat dig i ditt skriveri, Rosmarie. Hur har du tänkt? Säg, hur tror du det ska gå? Vad ska den heta, romanen om oss två? Hon var inte fri, en biografi. Hur har du tänkt att det ska bli, Rosmarie? Hur har det gått? Berätta, min skribent. Hur har du tänkt? Berätta för din man vad som har hänt. För jag vill nog ha ett svar. Vem av oss som fick vara kvar i ditt skriveri, Rosmarie? Hur har du tänkt? Säg, hur tror du det ska gå? Vad ska den heta, romanen om oss två? Hon var inte fri, en biografi. Hur har du tänkt att det ska bli, Rosmarie? Hur har